First of all, nice to see you. Hope you had a good day off yesterday. You say welcome back to Vincent. So what we will do today is we will speak a little bit about the game we played against AIK. This meeting will be, of course, me asking questions a little bit, but it will be me showing some clips. It will not be so much emotions, how you feel and so on. More we get into the technical part. Okay? We get the ball, and here is the time to progress. This is something that we're going to speak more about, how we change the tempo and where we change the tempo. This, I think, is a good clip to showing that we go pretty slow. Elias, I think it's Seger, I think it's someone, Elias, I think you did a great game. In some parts of the game, you were very, very good. So well done, driving the ball. And then we also check the goal from the last half. Alfred, welcome into the team, welcome into the club, and congratulations for scoring a goal. Good performance from you. Good job. Det är en bra dag av materialdagen, eller? Vill du ha den eller vill du göra den till någon annan idag? För det kommer att vara tre dagar. Tre dagar? Mm. Vi vill inte ha material idag. Vilka har ni då? Kevins är slut. Vi tar det idag. Mm. Ah, safe på två ställen. Ja, ah, sorry. Ja, ah, safe. Då får du välja vad du vill vara. Vill du vara materialgruppen här eller? Nej, jag fortsätter med Kevin. Han är bror där. Han är bror. Ah, jag är lite bra med dig. Det är bra. Det är tråkigt. Vad för? Bäst stämning i bussen. Hela grabbar, varför goda? Det här var chop, chop, chop. Adam, kom in. Det är du som bestämmer här. Vi bussen. Jag tar hand om de här barnen. Så. Vart är Alfred och grabbarna då? Kommer det. Here, Axel. It's okay. Thank you, bro. Rado, you're with us? Vart är Fabio då? Moro? Ja, yeah, Moro is Fabio, coming. Moro, Vivian. Vet du, vi har bara hästar i våran bil. Axel, Moro, Fabio. Fucking bulls. Det är därför jag sitter här fram. Kör vi där, ja? Det är ingen backkamera i den här bilen. Kör du på dem så kör du på dem. Backen var det. Backen tills det tar stopp. Ja, se på musik då. See you tomorrow. Ställ in. Hej. Lägg kameran rakt i ansiktet på Elias. Snälla. Vad har vi bak? En BMW. Kör, kör. Lugnt, jag är back. Alltså, jag är van att köra Tesla, Adam. Det är det. Hej. Vad är det här då? Ta ett motorstopp. Ta ett taktiskt motorstopp där. Det är så jävla lagt. Alltså vi har kameran med idag, vi måste gå ner. Adam, filma nu! Nu ska vi se om Kevin är en lagkompis eller inte. Kolla här nu! Oj, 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 vilken lagkompis! Ja, han var det! Adam, filma där! Jag har kameran tillbaka, kolla här. Stannar upp och... Det här är en bra bil för hey. Mig, har vi lite split vision? Har vi med allt material, eller? Du, det är farligt att sticka ut huvudet sådär. Vi får vänta här. Nej, det var lugnt. Vi stod ju still. Kevin kan jag lita på som chaufför också. Mycket han känns trygg, va? Ja, eller... Till och från. Han är inte stabil, men... Höga toppar, djupa dalar. Daje är mer stabil, tror jag. Faktiskt. Säkerhetsskäl, då är det nog bättre att åka med Daje. Ja, stabilt, eller hur? Ja. Jag brukar åka hans Tesla. Det är ju tryggt alltså. Var brukar ni åka då? Ja, han kör hem mig ibland. Asså? Den kör ju dock typ sig själv. Så att... Daje trycker på en knapp. Som passagerare. Så den är ju jävligt trygg. Oh, det är lite ryckigt. Och ändå kommer man först. Ja, men det är ryckigt. Du, Niklas, första träningen vi drog igång när vi skulle till Grönpeppan, då skulle Niklas bestämma väl. Då satt han bredvid mig. Kom först. Niklas. Vi kom sist av alla. Vad höll du på med då? Men jag trodde inte, men det var ju jävla långsamt. Niklas, är det lite whiplash att åka med Kevin? Det handlar inte om att vara långsamt, det handlar om att köra säkert. Är det 30 så är det 30. Det finns ju en anledning att det är 30 värt. Jag följer lite på det. Nej, det kan man inte göra. Småbarn, skolor. Ja?
Säkerheten först. Niklas har ju inga barn så han vet inte. Han är ju. Jag är morbror. Dilara och Eileen. Hej tjejer, Dilara och Eileen. Vad glada de kommer bli nu. Hej Dilara och Eileen. Det måste vi ta med. Kollar de på allt eller? Ja, de är på varje match. Borta matcher också. De har inte missat en enda match. Ska de till Landskrona? Nej, det är lite... Första missen. Ja, första missen. Nej, det är för långt. Ja, skola dagen efter. Det är måndagsmatch. Skola på sommargård. Ja, exakt. Det är fan sant. Det är sommargård. Bra, David. Det är fan sant. Bort sig. Ja. Nej, kanske kommer den då. Just det, fan. Vi hade skolavslutning förra veckan. Var du inte där? Var du inte där? Vi hade träning. Det är tråkigt dock att han alltid ska håna, eller hur? Men det är kärlek. Mm. Det är en hyllning där någonstans. Man får bara se det från en sida liksom. Perspektiv. Du får ju micka upp där ju. Ja, micka upp. Micka upp där ju. Under träningen. Riddaren i röstningen. Fråga han om riddaren i röstning. Nej, du ska bli uppmickad under träningen. Du blir mickad under träningen. Vi snackar om riddaren i röstningen. Kommer han? Sir Lancelot! Berättar han inte vad det var? Nej. Vad ska han göra då? Han ljuger bara. Bara fötter, Axel. Han är stabil, Daje. Det är en... Han står stadigt där det blåser. It's a beautiful day, bro. Yeah. Oppa. Every day is a beautiful day. Exactly. Especially today. The plan. So right now we have them easy jogging because we play a match, and after we're gonna go there. I set up the cones. We're doing some activation without the ball. Then we're adding the ball so they get the touches, mm-hmm. And we go. Ja. Sitter man här på cykeln för bra väder alltså. Nej, det var en överbelastning från matchen mot Djurgården. Så kände av det på några träningar efter det. Så ta det lugnt nu och om allt går som det ska så är jag tillbaka till återuppstarten då. Mm. Ser jag. Idag på menyn. Ja. Jag kommer hålla på ganska länge nu. Om ni vill ha en sneak peek. Ska vi se här. Jag är ju här nu. Jag måste ta mig igenom 3 sidor. Vad är det för typ av övningar? Är det bara cykel eller? Nej, vi har lite miniband, lite... jobb för hamstring, lite jogg. Sen blir det lite överkropp och lite rep och sånt när man kommer tillbaka. Jaha, hur har du haft det på din ledighet då innan ni kom tillbaka? Det var skönt. Jag åkte inte utomlands faktiskt. Men det var skönt att vara hemma i Jönköping, träffa grabbarna, vännerna. Såklart spendera tid med familjen. Det gick lite för snabbt alltså. Ja. Hur många dagar var det ni hade? Jag hade 10 dagar ledigt. Så, men... gott om tid för att ladda om och förbereda sig inför starten av Superettan. Mm. Funderar man mycket på den våren som har varit då, eller kan man släppa det och vara lite ledig bara? Alltså det är viktigt att släppa det. Det är det ju, men såklart man vill ju analysera, se vad man har gjort över våren. Och man kan ta med sig till hösten och allt det där, men det är viktigt att ha minst om det är några dagar där man kopplar bort helt. Så det är klart man har velat spela alla matcher och så, men jag tycker ändå att jag har fått speltid och visa vad jag kan göra. Och såklart har ju skadan drabbat mig, jag var borta i kanske 2 veckor. Så. Men det var ju bara 10 matcher, det är 20 matcher kvar och jag är optimistisk. Det gäller bara att jobba hårt och när man får chansen så får jag se till att ta den. The ball's always in here. Once you come back, I'm gonna give you an exercise here you do. Boom, boom, and then you switch the group, okay? So now, yes, Gen 1, we go between the ball, we go. Elias in here, karaoke, boom, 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 boom. You jog to the next one.
forward and make sure you finish. Det spelar ingen roll hur vi flyttar oss, hur vi rör oss, om passningen kommer 2 meter bakom, om vi tar första touchet hemåt, om vi tappar bollen, utan tekniken måste vara där. Så var noga i alla detaljer. Superläge nu, ni har haft 17 minuter på er att träna på passning i den positionen utan att man tar bollen. Nu kommer ni få 15 minuter, 17 minuter till, när ni kommer träna på passning i den positionen, då kommer ni bli av med bollen om ni inte klickar. So we go to a possession exercise. Paul will explain a little bit. William and Radu, you go with Amir. Vad har ni för favoritspelare? Vincent Till. Eskelina. Varför då? För jag gillar han som person. Han är en bra fotbollsspelare. Han är målvakt. Och han är duktig och snäll. Ja. Och han vill ha hans handskar. Så det är lite dörfte. För att du vill ha handskarna? Ja. Ja, du får väl fråga snällt då. Ja. Ja. Men du har fel tröja på dig. Ja, jag vet. Vart är ÖSK-tröjan? Hemma. Det bästa är att man alltid får en ny upplevelse varenda match. Ja, håller med. Det blir nya resultat varje match. Och, ja. Brukar ni stå i klacken eller? Ja, ja, ibland. Tänk om den hade kommit under där trampan hade fastnat. Du Ali, Ali. Du är körd. Du är körd. Du är körd. Lite inte i gymskap från matchen efter matchen. Kände det lite i matchen, men när det stelnade så blir det lite värre, men ingen fara. Du spelade ändå vidare? Ja, det måste man. Det är svårt att gå av. Det ska mycket till. Men det är ingen fara, det är bara lite försiktighet. Det är lugn träning idag ändå, så jag var med på det mesta. Lite försiktiga. Jag tycker vi spelar bra. Igen, samma mot Djurgården också. Och nu också så visar vi att vi kan spela och mäta oss med bra allsvenska lag också. Så det tar vi med oss. Det utvecklas mycket tycker jag och börjar spela bättre och bättre. Mm. Så det är väl förhoppningsvis att vi får till spelet ännu bättre. Det kan vara ännu bättre offensivt. Tycker vi har satt defensiven bra under, under våren. Men offensiven har blivit lite haltande liksom. Mm. Men det har vi jobbat på mycket och förhoppningsvis kan vi fortsätta vara stabila defensivt och utveckla offensiven ännu mer. Mm. Komma till ännu fler chanser och framförallt göra ännu mer mål. Kör ordentligt. Nej. Kolla på Elia. Han ser som en kamel. Nej, vilken arm är det man ska ha? Motsatt. Så. All natural back, yes. All natural back. Vad sa det? Kamelen. Kom igen nu. Hur känns det då i kroppen efter sjukdom? Ja, som alltid. Lite halv, ringrostigt. Man har ju inte gjort så mycket på de här senaste 4 dagarna. Så att, men det är helt okej. Mm. Det var inte jätteallvarligt. Det har varit värre. Tror du att du kommer vara redo på måndag eller? Jag hoppas det. Det är väl upp till de här med teamet och Axel. Men jag tror det. Det släppte lite där borta mot Brage personligen. Fick ett ganska bra inhopp, mycket minuter. Och sen kom ju första målet mot Gisöda där. Så sen har det väl bara rullat på tycker jag. Fått ganska mycket minuter och så. Mm. Och gjort lite mål. Och haft ganska bra prestationer tycker jag ändå. Även fast jag har mer att önska. Jag kan ha gjort några mer mål och sånt där. Så, så det är väl som laget ungefär. Det är väl helt okej. Men kan mer. Mm. Ja, många pratar om något slags genombrott här. Att du har slagit igenom nu på riktigt. Ja, det vet jag inte. Det vet jag inte. Men, ja, men det är kul att höra. Mm. Att träningen har gett lite resultat. Men det fortsätter att knugga bara. Så kommer förhoppningsvis mer mål och bättre prestationer. Helt rätt. Bra inställning. Ja. Och nu måste du göra något här. Så. Två saker samtidigt vet du. Ja, Johan blir helt tokig på mig. Ja, jag börjar bli tokig här. Ja. Ja, passar du på att få lite sol här också? Ja, för jobba den. Du har väl varit i Italien och grej? Ja, men den åker bort snabbt, ja. 5 dagar så var jag allt borta. Don't collapse your back. Ja. Your back flat. Det är dåligt alltså. Up! Down! Up! Down! Up! Last four! Down! Me, I swear, me and safe. What? Biggest boys in the team, right? I don't know about look this. Okay, let's lose now.
Yes, absolutely. Dano, absolutely. Yeah, you need a special. Dano, Fabio and Moro. Fabio and Moro. Ja, jag känner gillar ju också. Det är ojämna lag. Jag skulle argumentera att det är den starkaste. Sett till min skulle vara alla. Fick du med den på kamera? 73 kilo bänkar 100. Bänkar 100? Ja. Riktigt? Ja. Kom en kamera nästa vecka. Ska du få se. Lukas! Han ger mig lite, vad heter det, motstånd. Är det Jake here? Men ge mig lite. Jo, men jag må här. Give them some resistance, give them some resistance. You partner with Jake, we're waiting for this. Så låt mig inte dra. Hålla oss av tärna, det ser ut som de är på, jag vet inte, semester eller? Jag är bara glad att Ahmed har på sig sin tröja. Good. Good boys. Så blir det gillifris också, så vi kan träna tillsammans. Ja, byta. Det blir perfekt. Ah! Preset! Preset! Men vad fan, ska du någonstans? Jag blev stark. Börja vandra fram. Du kör höger arm igen. Nej, vi gick in här först. Tjenare, Ville. Hallå, kameragänget. Hur mår du? Jo. Bra, träna klart, solen skiner. Vi målade att vi är färdiga för alla andra. Så de är glad, extra glad på att koppla av lite. Du säger det som att ni har gjort någonting bättre än de andra. Ja, men vi är ju mer effektiva. Vi komprimerar träningstiden. Får mer ut av mindre tid. Det är så vi målade att jobba. Ja, vad hände? Försökte chippa ut den till Samuel och fick en klassisk duff. De har gjort många gånger golfen, men inte så mycket på fotbollsplanen. Men ja, duffade den och så fick jag ge den till Stefanelli då. Jag sa det efter matchen att fick väl bjuda tillbaka. Jag förstörde guldfesten 2018 för dem, så fick vi bjuda tillbaka på något sätt. Det är väl tur att det var en träningsmatch. Och jag är glad att Jake gjorde en fin individuell aktion och gjorde 1-1. Så vi fick med oss ett kryss i alla fall i den 90-minuters matchen vi spelade. Saker händer i fotboll, misstag kommer hända och nu händer det mig. Jag är bara glad att det var tur i oturen att det var en träningsmatch och det inte stod några poäng på spel. Så det känns ändå som du kan skratta lite åt det. Ja, men det kan jag göra. Det är, framförallt när det inte är en tävlingsmatch. Om det varit en tävlingsmatch så hade jag nog mått ganska mycket sämre. Men saker händer i fotboll. Sen det blir ju så tydligt och som oss. Som målvakter, när vi gör ett misstag så blir det oftast mål i baken. Medan man utespelare gör det så finns det oftast täckning för det. Så det blir mer synligt när vi målvakter gör det. Och det är en del av spelet. Alla målvakter kommer göra misstag och de bästa gör misstag också. Så det syftar inte på mig själv, utan jag syftar på Neuer och de här på världseliten. Ja, men är du inte där då? Nej, det är jag inte. Det är jag absolut inte. Nej, men så alla mål är misstag, spelar ingen roll vilken nivå man är på. Så det är inte första gången det har hänt mig och det är absolut inte sista heller. Jag kommer göra fler misstag i min karriär. Så det är, man får helt enkelt bara lära sig utav dem. Det ska bli riktigt roligt. Det är klart att det har varit skönt att vara ledig där 10-11 dagar vad vi fick. Men sen så har man ju kommit tillbaka i träning och suktat efter att börja spela tävlingsmatcher igen. Så det ska bli roligt att vi får komma igång och... Vi har haft jättefina förutsättningar här ute på trängen och träna på gräs med tanke på att det kommer, som du nämnde, Landskrona i en gräsmatch. Så det kommer bli riktigt roligt att komma ut och åka ner dit och spela på gräs. Mora, how was your vacation? Top. What did you do? Home, in the gym, you know, just getting some training extra work on my leg, you know. I had some pain earlier. Home, where's home? In Örebro? Yeah. You didn't go home? No. Oh, okay. I was in Örebro, you know, putting in some extra work, you know. Yeah. Getting ready for the season to start up again. As always. Filma. Radu, say something. No. Come on. What do they call you? Huh? What do they call you? Who? You. Everyone, Papi. They call me Papi. Because, why? Huh? Why? I'm from Moldova. They know that Moldova people, they are like teachers, you know. They teach
Every time they teach someone. They teach all the wrong things, huh? Yes. They taught me so many bad things. Bad things? Yeah, it's not good. You should be a role model, you know? You need to take care of the young guys. No, no. After you will turn off the camera, he will say sorry, Radu, sorry. In the camera, he want to show that he is like bigger than he are. Oh, Vincent, welcome back. How was it with the national team? Yeah, it was good. Yeah? Played 4 games. And yeah, it was very hard. Yeah. And, And now you're back here. Yeah, now I'm back. Very happy to be back. Huh? Huh? I don't know. You're ready to play? Yeah, ready to play, of course. But you miss Papi? Yeah, I miss Papi a lot. Oh. You miss boss, yeah. And Fox, huh? Yeah. We are in Orebor, not in Luxembourg now. It's been good. Yeah? Yeah. Settling in has been great. Yeah. And the game against AIK, how was it? Yeah, it was a great game against a tough opponent. Like, we had to like dig deep. I think we gave a good account of ourselves. And you scored a goal right away? Yeah. Always nice to score a goal. Yeah, a nice feeling. Yeah, nice feeling. Yeah. I have seen that you have a big support in social media. Yeah, back in Nigeria, I think I have a big support. Ska komma in. Hej, du var blå när man vinner.